är då en av de bästa studiomonitorerna som finns och som ljudmässigt till och med slår KRK VXT. Ni kan komma till vår butik och provlyssna. Det är helt otrolig ljudkvalitet på den här genom att det är bandiskan, samma som Adam använder i sina studiomonitorer. Helt otrolig ljudkvalitet. Så kom gärna förbi vår butik och provlyssna, och som sagt, ni kan jämföra med mycket, mycket dyrare VXT. Och de här spelar skiten ur VXT. Det är så mycket renare ljud så det är helt otroligt. Det är dubbla inbyggda förstärkare. Här är mastervolymen, här är diskantvolymen som är stegad. Guldpläterad RCA och tele och balanserad XLR. Så finns tre olika ingångar på baksidan. Och sen en stor basreflexöppning ner till. Och den här 6,5 heter 172.943. Den finns även som 8 tummare och 5,25 tummare. Och alla de tre modellerna har vi rea just nu på. Det är en stabilt stor stark låda som den är byggd i. Och som sagt, otroligt hög ljudkvalitet. Ni måste komma och lyssna och jämföra mot VXT-modellen från KRK. De här kostar alltså 5000 spänn styck. Och de här säljer ju för under 2000 kronor styck. Så det är otroligt stor prisskillnad. Och de här, den här spelar som sagt betydligt renare och finare än KRK VXT. Det är helt, helt fantastiskt att lyssna med egna öron. 172.943 heter då som sagt den här modellen som är mellanmodellen. 6,5 tum, sen finns det då som jag sa 8 tum, 5 tum finns också i lager. Och det är tillfälligt specialerbjudande som vi har just nu. Och strömkabel för det naturligtvis med och whatever. Ja, men kom förbi. www.billebro.se. Hej då.